Mattelek i förskoleklassen. Här spelar vi på den stora tusenfotingen. Den som kommer först till huvudet vinner. Här tittar vi på de här kapsylerna, hur många det finns. Vi sorterar kapsyler på olika sätt. Vi läste lilla nollan och de andra. Här är lilla nollan på tavlan. Här är det William som ritar sina siffror. Här är Matilda som ritar sina siffror. Här är Daniel som ritar sina siffror. Här tittar vi på matteburkarna. Här sitter jag och räknar fjädrar och de var 10 stycken. Det här var roligt att jobba med burkarna. Här är jag igen som gör siffror i ordning. Det här är Daniel. Han räknar bönor och lägger dit rätt siffra. Här pysslar vi och gör vår sifferbok. Vi satt lika många klistermärken som siffra. Här är det 2 klistermärken. Här är det 4 klistermärken. Här är det 6 klistermärken. Här är det 8 klistermärken. Det här är 10 klistermärken.